Hej, Marcus Furu heter jag och jag är förhandlingschef på Akademikerförbundet SSR. Roligt att ni är intresserade av att göra en digital aktivitet för era medlemmar på er arbetsplats. Ni har fått ett otroligt viktigt jobb att företräda dem. Jag tycker det är viktigt att veta, vad är det de vill höra för någonting? Vad kan det bli så bra? Jag kommer gärna att prata lön eller så höjer din lön eller löneförhandlingar eller annat. Sen finns ju hela förbundskansliet fullt av specialister som gärna deltar digitalt och pratar om gudsköns och alla frågor som är viktiga för er. Så att titta igenom och vad som passar er så kommer jag eller någon annan av våra kollegor att delta digitalt hos er. Tack! Hej, jag heter Malin Fröjmark. Jag är ombudsman på Akademikerförbundet SSR. Om du vill kan jag gärna komma och föreläsa för dig digitalt om det nya löneavtalet och vår avtalsrörelse. Sen kan jag och en kollega också gärna komma och föreläsa för er om diskriminering, om likabehandling, om Pride och facket och andra liknande teman som vi tycker är jätteroligt att prata mer om. Så hör gärna av er. Tack! Hej, jag heter Mikael Smeds. Jag är chefsjurist här på Akademikerförbundet SSR. Om ni vill så kan ni bjuda in mig till exempel ett årsmöte eller en medlemsträff eller liknande för att höra mig prata om det som är högaktuellt just nu, nämligen LAS-frågan, LAS-förhandlingar, LAS-utredningen till exempel. Eller längre fram, när den frågan har landat, så kanske ni vill bjuda in mig för att prata om någonting annat som är aktuellt för er just då, till exempel andra juridiska spörsmål. Tack!